Hej, jag heter Rolf Arvidsson och jag jobbar här inne på Konstgrafiska Verkstad. Och jag tänkte visa er lite grann vad vi håller på med här, jag och mina kompisar. Ja, här inne har jag nu varit och jobbat i 13-14 år. Det var så här att min konstnärliga bana väcktes till liv i slutet av mitt arbetsliv, kan man säga. Man måste ju förbereda sig för framtiden och sin pensionering. Och då var det så att jag tog upp det här och fick nys om att det var Konstgrafiska Verkstaden fanns här i Rosa huset. Och jag anmälde mig till en kurs med Mats Svensson. Och han är min handledare, kan man säga, och har varit. Jag tror att jag gick här sen i 8-9 terminer och Mats som handledare. Och det är en fantastisk resa. Och Mats är, tycker jag, en av de mest duktigaste konstgrafiker i koppargrafik som jag vet. Och jag känner mig väldigt nöjd att ha fått gjort detta. Man kan säga så här att jag har också kommit in i verkstaden och den kollektiva verksamhet som man bedriver här. Och det gör att man är en enda stor familj som har kul och utöver den här konstnärliga metoden, kan man ju säga, med koppargrafik. Och under de här åren så har jag naturligtvis har det utvecklats, och det ska ju verksamheter utvecklas. Och man använder dator och man använder ljus och på olika sätt. Men jag har inte arbeta så mycket med det, utan jag har hållit fast vid just koppargrafiken. Jag ska visa sig lite grann, lite bilder på hur jag arbetar. Ja, nu ska jag visa några bilder här, och jag hämtar ju mycket inspiration ifrån naturen, och jag vill också återge, som jag minns det som barn, att visa olika saker. Den här bilden till exempel, det är en man som håller på och avverkar och kör hem sina stockar med häst i skogen. Och det är också en sån där minne som jag har. Det här är ett annat minne också ifrån skogen. Det här heter Skogens skönhet. Och tycker det är en sån här ögonblicksbild man kan få när rådjuren precis har fått vittring eller syn på någonting. De står alldeles stilla och bara lyssnar. Jag tycker det är mycket stämning det blir då när man tänker på detta. Det här, det är en gammal eka från Bohuslän som har gjort sitt, utan låg på land och övergiven där. Det speglar också om hur människorna har levt och hur man har jobbat, så att säga, med att fiska till exempel i detta läge. Här har vi en smed och hans lärling som står bredvid, och det här kan man också säga är en flatgjutning. Det innebär att de har legat i syrebad väldigt länge. Ja, och här har jag en som jag har väldigt få jag gör i med färg, så att säga, men det är också hämtat från ett minne från barndomen.